nu. Den första boken jag vill tipsa om, det är en bok av Tiziano Scarpa, en bok som heter Venedig, en fisk. Och hur mycket som helst har skrivits om Venedig, men det här är en lite speciell bok som ger andra vinklar på Venedig, andra tankegångar, och man blir så otroligt sugen på att åka till Venedig eller att sitta och fortsätta att läsa hemma i fåtöljen. En fantastisk bok om Venedig. Sen vill jag också tipsa om den engelska deckarförfattarinnan Dorothy Sayers, som skrev så underbara böcker som både är detektivhistorier, som är kärlekshistorier, som är kulturhistoria, som tar den på vandring i många olika världar. Och nu finns det en box med hennes fyra böcker om Lord Peter Wimsey och Harriet Vane, hennes detektiver. Och de här fyra är nu nyutgivna och är fullständiga. För de var nämligen i de gamla svenska översättningarna, så var det små bitar borta här och var. Men nu finns de i sin fulla översättning. Och det sista författarskapet jag också vill gärna ha med, det är Ray Bradbury, som gick bort häromdagen. Och han är ju sett som en science fiction författare. Men Ray Bradbury skrev så otroligt mycket mer. Och jag kan fortfarande minnas den stund jag började läsa Blommande vin, en av hans barndomsskildringar, en roman, där han beskriver om den första dagen på sommarlovet när han får ta på sig alldeles nyinköpta gymnastikskor, jumpadojor på, och han liksom flyter över marken när han springer. Både den boken och också en slags fortsättning som heter Something Wicked This Way Comes på engelska. Och som är en ganska mörk men fantastisk och ganska obehaglig skildring, men spännande. Och sen alla de här novellerna, Solens gyllene äpplen, Det eviga regnets dag. Idag finns de inte på svenska utgivna, men de finns på engelska att få tag på. Så att man kan gott läsa dem. Det är också en mycket vacker och trevlig engelska att läsa. Så att det vill jag väldigt gärna tipsa om.